Jag ska också visa att man kan se instruktionerna här. Och då klickar man här på den instruktioner. Och då får man instruktionerna till programmet här. Och det står ju då både för Python och TOT2 instruktioner här. Och sen kan man trycka där igen så kommer man tillbaka. Och sen om man då vill ta bort falsk fullscreen så kan man trycka här på den fullscreen.